flygplanen som jag flugit tidigare. Men är det inte så många som klappar när man landar? Nej, det är det verkligen inte. Det är inte, boardingen går oftast lite fortare. Så nu landar Patrik in här och jag ska väl klä på mig mina kläder och sen så ska jag springa ut och hoppa in i flygplanet och sen så flyger vi tillbaka till Skavsta via Borlänge. Och så sätter vi oss där och väntar och det börjar brinna så åker vi iväg. Det känns väldigt tryggt att veta att ni finns. Ja, tack. Så nästa gång vi hör att det brinner någonstans i Sverige eller i Europa, då ska jag tänka på er. Ja, vi kommer. Ja, annars kan du få magplask, vet du vad det handlar om. Här kommer du.